litt Undertaker her på YouTube igjen. Det jag inte har varit på ett tag. Får se lite grann hur kvaliteten blir. Jag ska försöka fixa och så snabbt som möjligt med lite ovan programvaran och så vidare. Men livestreamsen är fortfarande på gång så att säga. Så under veckan nu så kommer jag köra och tider och sånt uppdaterar jag mina trådar på respektive forum. Och på självaste livestreamen då, livestream.com. Undertaker underline SC2. Men i alla fall, här har vi då Craft Cup nummer 4. Craft Cup som vi har förut ett par gånger. Och som vanligt så kör jag från semifinal. Vi har Liquid Hay Pro här mot MTW Night End. Night End som spelar Protoss, alltså till höger på Scrap Station. Och Hay Pro är väl Serg som vanligt. Och vi har en scout efter nighten och det är lite krångligt då för en Protoss att man har den här rampen man måste fixa med. Vi har sett Huk göra en del fina wall-ins men svårt också, man kan bli lite för passiv. Tror att man måste gå ganska aggressivt som Protoss på den här expansionen och samtidigt då göra en tidig, som vi ser här, blockering nu med hjälp av en gate. Åtminstone om du försöker ha ett litet område ända som man har öppet så man kan släppa in särglingar men också kontrollera flödet med hjälp av force fields och så vidare. Här kommer vi en early exp då ifrån Hay Pro som Night End då hindrar och sätter också ut en fin pylon där som kommer att blockera den här expen som Hay Pro hade gått på och som då får ändra sig och köra en spawning pool så fort som möjligt. Riktigt, riktigt fint det är faktiskt då utav Night End. Och som också låter den pylon och recall här så köper han sig lite tid och drar igång sin ramp här. Det är ganska smart också att sätta en sån här när, pylon när expansionen är på väg upp. När väl Hay Pro hotar förmodligen med hjälp av särglingen att han tänker gå på en, ja, eftersom kartan är byggd på det viset på en tidigare aggression. Men istället vill då ta en ekonomi och sen så blir det fel i bilden istället för honom. Så riktigt, riktigt fin introduktion där av Night End skulle jag vilja påstå. På den här typen av kartan då, det vill säga. Vi har alltså 6 stycken särglingar på väg, 3 stycken ägg som kräcker och en cybernetic core. Inget skumt än så länge ifrån Hay Pro heller, som dock har bunkrat en hel del mineraler. Så jag vet inte om han tänker gå en expansion eller om man inväntar med mineralerna för att se lite grann hur hur det utvecklar sig. Det verkar ju som att Hay Pro åtminstone kommer gå på en expansion. Och en särgling som också skickar iväg scouten hemåt. Och då ser vi att blockeringen är klar. Vi har 2 gates som kommer hjälpa till och även en force field så att han kan stänga in enheter. Och så har han förbrukat sina resurser också rätt snabbt här. Givetvis var det ju Night End som inte hade några resurser. Det var ju Hay Pro som inväntade resurser för sin expansion. Kikade fel på färgerna där. Så det ursäktar jag för. Så givetvis var det väl inga konstigheter alls i princip. Det var bara jag som såg lite fel. Men då är alltså säglingarna på väg. Men de kommer inte att göra någon större skala tror jag. Vi vet inte om vi har någon sentry. Och då, det är sentryn och han hade väl dratt undan den lite för att ge sken av att han eventuellt inte hade den för att sen gå in och göra en snabb force field och träffa de här särglingarna. Men det lyckas han inte med. Men nu har han tillräckligt med enheter åtminstone för att försvara sig bra. Oavsett om speeden kommer och speeden är väl på väg. Inte riktigt klar än och inte heller expansionen är klar. Gör en transition där också på sin queen. Och en tredje gate, så det här är absolut inget skumt jag brukar spela själv så här på framförallt den här kartan, men också på två spelarkartor när jag spelar Protoss mot Serg. Och sen eftersom det är en sån tidig expansion, vi får se hur han gör med sina resurser om han slänger upp Stargate blev det alltså, så jag brukar gå på Robotics. Så det här ska bli intressant att se för Night End hur han har valt att bygga upp sin strategi. Om man ska gå på Overlord Hunting medan den här expansionen är på väg så kan han ju tjäna en hel del resurser och förhindra Hay Pro från att kunna bygga trupper helt enkelt. Och jag antar att det är Phoenixer som är på väg nu, 2 Stargates alltså som kommer pumpa Phoenixer. Jag kan aldrig tänka mig att det blir Void Racer åtminstone, men
Vi får se här nu när han har igång de här och direkt så kommer Phoenix-pumpen. Inga särglingar som kan ta sig in än så länge. Den här särglingen vaktar också expansionen här för att se så att inte Night End kan göra någonting specifikt för att kontra den expansionen som nu Heypro har fått igång. Riktigt fint det. Man fortsätter alltså att börja pumpa arbetare och så vidare och kommer inte kunna få ut någonting som är bra mot Phoenixar än. Och vi har två Phoenixar ute som kommer kunna börja pumpa eller punta Overlords. Vi har Spinecrawlers, men det kommer inte att göra någon större skillnad. Vi ser om vi slänger upp en expansion också. Night End. Och gömmer sina enheter ganska mycket så är det antar att skenet av den här expansionen kommer att lura en hel del enheter. Jag vet inte om vi har ingen tech än så länge. Ingen Spire och ingen Hydra Dance, så det är ingen. Jag har inte gett ifrån sig någonting Heypro One tänker göra och Night End i det här läget har ett gyllene möjligheter till att ta ner en hel del Overlords. Med endast Queens som kan försvara och man kan faktiskt med rätt bra micro plocka en hel del enheter också. Här ser vi särglingarna kommer att snabbt åka på de här Gravitation Beam killsen men han drar undan dem sen också. Inte värt att fortsätta jaga dem eftersom kostnaden är så låg. Man kan också ta Queens med dem där så att det är en riktig vinst och ingen Scout kommer det bli framöver heller för Heypro som alltså nu är helt i mörkret och om man bortser från de här Phoenixarna som också här lyckas med två fina drone kills. Man blir jagad iväg av två queens. Vi har en expansion för Night End som är uppe där. En kill till. Tappar skölden där på en av sina Phoenixar men inga problem än så länge. Vi har en Hydra den. Och en hel del Hydror som är på väg ut men inga Overlord kills och ser lite dåligt ut på sign.